Mata på. Har vi lite mer, ja. Bra. Bra, snabbare i sidled. Bra, kom över, kom över. Ja, Emil. Kom igen. Över djungan. Snabbare i sidled. Snabbare, snabbare hitåt. Andra sidan också snabbare över. Så tar vi fullt. Matar vi på. Bra. Jobba på djungan, kom igen. Upp, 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 upp. Hela vägen, kom igen. Jobbar vi på. Tryck på, bra.